Ja, vi kan väl gå runt då, vad folk tycker. Vi kan väl bara gå runt och se vad folk tycker, vilka två alla, spel alla får säga två. Ja. Ja. Mm. Det var en enkel, på gränsen till elegant, men i slutändan djupt, djupt naiv idé. På beskrivningen av det så låter det ballt som fan, men i slutändan så är det Guitar Hero med rörelse. Jag skulle plocka typ 8 spel på den här listan innan Tetris. Sätter du Tetris över Dead Cells, Niklas? Du menar att vi behöver tänka till lite innan vi öppnar munnen? Då ska jag hålla min käft nu tills vi är klara med det här, känner jag. Fast det, jag kommer ju vara ensam om vi lattar bort Monster Hunter. Så det är ju strategiskt med en gångbart att gå på Dead Cells då, för jag vet ju redan där. Alltså jag tyckte ju att jag argumenterade jättebra för Dead Cells, men det var ju noll personer som hörsammade det, så jag, det känns ju som att jag inte har en chans. Någon måste ju ge med sig, annars kommer vi sitta här tills vi inte kan längre. Varför måste Detroit vara kvar då? Jag förstår inte. Man skulle kunna sätta Beat Saber och Tetris i samma fack någonstans om man vill. Och då är det ju Beat Saber som ryker alla dagar i veckan. Nej, då skulle jag säga att det är Tetris som ryker. Varför är vi rädda för Niklas? Glenn, jag älskar Dead Cells, men jag vill absolut inte se det på våra topplista. Vi har glömt det femte kriteriet, vilket är: kommer de rösta igenom Löfven som statsminister? Åh nej, hur ska vi kunna argumentera emot det här? Jag kommer fortsätta hugga mig i ryggen på resten av 10 topplistan också, jag jävlar. Och Anders, jag vet att det är väldigt fränt att få ha quick time events i iRobot, men... Ja, men ni tycker ju fel. Nu skrivs det fula saker om mig i dokumentet, för att det är den nivån vi ligger på. Sorry, men not sorry. Malin bestämmer svamprikets godtillister. Vi ska komma ihåg att det här egentligen är någonting roligt. Nej, absolut inte. Vad fan sitter du och vevar? Nej. Nej, jag har ju sagt att det här är det bästa Tetris. Du ska döpa din förstfödde son till FIFA 2017. Ursäkta? Ja, men det blir fan med inte Dead Cells och Tetris, för då lämnar jag det här samtalet här och nu. Det är det här som alltid händer när vi börjar räkna röster, att nej, men vi ska inte avgöra, men det blir alltid så. Det blir alltid så. Alltså, jag har ju i princip gått med på att ni är helt galna, och men kan kutta Dead Cells om Detroit åker med liksom. Men fine. Av intresse att move forward, så får väl jag vara den som alltid stryker med nummer 11. Fy fan vad ni är dåliga människor. Åh, gud.